Denna video handlar om udda, konstiga uttryck som förgyller vårt språk. Sluta hänga över axeln på mig. Jag förstod mycket lite av det som sades. Vänta, menar du att du förstod mycket? Nej, vänta. Det blev visst lite mycket nu. Kasta inte yxan i sjön. Varför ska jag kasta en yxa i sjön? Jag kan kasta en sten i sjön. Slänga en blick över axeln. Kasta ett öga på. Det går ju inte göra stora ögon. Tappa hakan. Tackar för du drog upp min haka. Ge järnet! Ska du ha ett strykjärn eller går det bra med något annat järn? Sluta svansa efter mig! Men jag har ju för fan ingen svans. Jävla idiot. Kan du kasta ett öga på det här lite snabbt? Inte vågar jag dra lös mitt öga. Det är inte sjukt. Ingen ko på isen. Nej, för de kanske är på grönbete. Ta med dig dörren när du går. Ha det skruvmejsel så jag kan skruva dess dörren. Tummen mitt i handen. Min tumme är nog vad den ska vara. Nu sitter han med skägget i brevlådan. Mamma lik sin mamma. Det gäller att ha vassa armbågar. Dra på trissor! Jag måste köpa lite trisslotter så kan jag dra med dem i fingret över alla trisslotterna, så dra på trissor! Lysande, Sickan. Lysande. Alltså, dra åt pepparn. Jag går det bra med pepparmix. Nu ska vi se, sa den blinda till den döva. Va? Det var allt för mig. Boom!